Riktigt har begärt ordet. Yes, vi hade några punkter. Vi pratar om ifall det inte var ett integritetsproblem, vad skulle vi fokusera på då? Och det är en väldigt intressant fråga. Upphovsrätten grundades den 4 maj 1557 som ett repressionsmedel mot protestanter i Storbritannien. Sedan har den utvecklats och syftet idag med upphovsrätten är väldigt klart uttalat. Det är att kulturmaximera samhället. Det är inte att någon ska få betalt, det är inte att någon ska serva sina rättigheter. Det är att kulturmaximera samhället rätt och enkelt. Och där har vi alltså ett stort problem med dagens branscher som är monopolister alla 80-tal. Vi hör Per Strömberg säga att piratkopieringen står i vägen för ett digitalt skifte. Så är det inte. Det digitala skiftet har redan skett. Och det är det digitala skiftet som redan har skett som står i vägen för Per Strömbäck och kollegors drömmar om hur det fungerar på 80-talet. Om att man ska kunna återvända dit. Men det kommer inte att hända. Idén om att Sverige ligger bakom är fullständigt absurd. Vi har legat 10 år framför i IT-världen. Hälften av världens webbservrar kör på svensk teknik och det är inte en slump för vi har ett försprång här i Sverige. Men nu finns det alltså en liten klick som ligger långt, långt mindre än alla ekonomier som gynnas av den här IT-branschen. Som tillåts sätta agendan för hur Sverige ska retardera till 80-talet och låsa in och kasta bort det här försprånget som vi har. Påståendet som att IPRD är en rättssäker lag när det kostar 75 000 att ens ifrågasätta om bevisningen kan vara riktig. Det är fullständigt absurt. Inget integritetsproblem när man tittar på om att IP-numret är synligt för alla. Ja, det är kuvert man får för alla. Man får i posten är synligt för alla. Men sedan 1600-talet har det varit så att det är avsändaren som avgör när man röjer sin identitet. Du behöver inte skriva avsändare på baksidan av ett kuvert och du har faktiskt rätten att skicka anonyma brev. Det är ett integritetsintrång att avslöja avsändaren. Och till slut, brevhemligheten är inte hotad. Skivindustrin på Irland har stämt Irlands största internetleverantör Aircom och kräver att få installera avlyssningsutrustning djupt in i deras internetswitchar. Avlyssna allt och kunna filtrera allt vad vi vanliga medborgare säger. Det här är en bransch som hotar grundläggande medborgare på ett sätt som är fullständigt oacceptabelt. Som de monopolister de är. Ifall de säger att får vi inte detta så kommer vi gå under. Då är det vår som lagstiftares plikt att säga att försvinn ur vår riksdag.